Den centrala byggnaden. Stugåret eller uthyrning året runt. Folk kan ha sina vagnar på tomter man kan hyra och det kan man göra året runt. Polen är öppen bara på sommaren för alla på campingen och för samhället om man inte härjar runt. De har duschar för hundar, för var tredje kampare har hund, säger Jessica. Tvättkarlen är öppen för alla på campingen. Pannrummet drivs av solenergi på sommaren och ved på vintern så att de som har husvagn har det varmt. Stugorna kostar 775 kronor att hyra på vintern, men om man vill ha städhjälp kostar det 975 kronor. Ett stort sortiment av alla slags varor.